Det är lite att kunna få till lite andra passerar, men det är också att man ska komma ut lite nytt. Jag behöver mest att det är svårt att komma ut lite, så man kan flytta ut passeringarna lite och hålla i sig. Jag vet inte, någon gång ibland. Kanske förenkla, alltså någon gång varierar lite med någon bara där det inte sätter upp sidan. Nu bara kyssar. Nu lägger du på med din nivå, man tar en tag på det där hela tiden. Thank you.
Malte. Bra, Malte. Thank you.
Bra. Tack.